Det är en person, vill du bara? Det är kul, ingen blir orolig alls. Det kan vara, vi ska se, vi ska lotta ut. Jag har några här. Hur gammal var din lilla syster? Nej, du får ta lilla bror. Hur gammal var din lilla bror nu? Nu är han väl 16? Ja. Eller över 16 kanske, ja. Alternativ, spela bort 1000 euro i helgen. Skulle behöva låna pengar till hyra. Säg det åt någon. Viktigt det här, säg det åt någon. Eller sen? Skicka sms till. Okej, då tar vi ny siffra. Därifrån vidare 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kilroy. Det är någon travel agency. Ja. Okej, 4 till. Varför har du så mycket? 1, 2, 3, 4. Kontonummer. Nej. Vad är det med ditt? Har du en telefonnummer? Jag har inga vänner. Okej, backfire. 8 är så du måste skicka ett annat sms. Okej, vänta det här. Vad blir det? Det blir... Har du sett Johan någon? Jag tror jag körde över hans hund i helgen. Säg inte åt någon. Hon är jättekul kär. Det skickar du. Nej! Oj, hon kommer bli ledsen. Och sen ska vi se, du får inte svara, det är också regeln. När hon skriver tillbaka eller ringer så får man inte svara. Nej, hon är riktigt väldigt djurkär. Men vi får se. Kanske vi kan spela hur man gör med sommarkatten eller så. Frida och Janne, vi hade lite vadslagning, vilken färg våra lyssnare kör med. De flesta kör med röd, så jag vann och Frida hamnade i sms-bulletten. Ja, bilar talar vi alltså om. Jag var tvungen att skicka ett meddelande åt en kompis som heter Lotta.